about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. God morgon, idag är det lördag hos mig. Och idag är det dags för tävling. Jag står i stallet nu, hästarna har fått fulla för ett bra tag sedan och jag klär på mig själv. Vi var lite trötta idag, så Thea håller på att klä på sig där inne nu och Johannes ska också med idag. Men han är redan uppe med tuppen. Men nu ska jag i alla fall ta ut checkmate och börja fixa till han lite, för nu känner jag att tiden börjar bli lite brådis. Så jag tror inte det är brådis egentligen, för att jag har räknat ut för tidig tid, men jag känner att, ja, så att vi hinner i lugn och ro här, så vi slipper stressa. Så nu ska vi ta ett checkmate och fixa till den här på morgonen. About to leave, already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Frågan är om vi får ta läntäcket på han. Men han flyttar sig när lemmen flyttar sig. Ta den bara så flyttar han sig. Hej allihopa. Nu är vi på väg till Åsbo där tävlingen hålls. Vi blev lite senare som jag så lite längre än vad jag skulle. Men vi är på väg nu. Så ja. Vi får önska mig lycka till. Så får ni se hur det går sen. Hejdå. Hej, nu är vi framme. Vid parkeringen. Vi håller på att tejpa min stövel. Vi håller på att tejpa här, ja. För ni såg ju där i förra vloggen och förberedelserna att stövlen är lite sönder. Så vi håller på att lösa den nu med svarttejp. Det går. Men vi får nog eltejp, ja. Vi får nog fixa en ny stövel. Åh, jeez. Men vid vad? Yep. Ja. Men den då? Ska vi tejpa den? Det behövs inte. Nej, jag tror det är bra. Känns det bra? Men det syns ju inte för det är svart. Nej, men det spelar någon roll. Så länge den har sin funktion. Känns det bra? Ja. Ja, det blir bra. Nu ska vi bara ta ut Checky och göra vi han. Eller, vi ska först gå banan. Men, ja. Vi ska först gå banan. Så vi ska gå och kolla och tävlingsplatsen. Är det dags att ta ut. Vi kan filma lite på tävlingsplatsen. Och vi går ut nu. Yep. Vi ska gå bak och öppna honom i alla fall. Ses yes. Alltid bra med honom. Yep. Då kan vi gå ut. Då ses vi på banan. Yep. Hej boppen, jag maskot. Har ni sett vad han har fått? En smiley. Ja, den passar hans personlighet. Ja, det är två smileys. En buse och en snäll. Nej, nu försvinner jag. Och det finns också en apa för att jag också fick på McDonalds. Och så visar vi en bajstolle. Nu har vi gått banan. Och medan vi gick banan så
fixa Linda hästen. Så vi får se om hon är klar nu. Bättre framåt, Thea. Vänd. Gas. Bra. Rätt upp dig. Snyggt, Thea. Jättesnyggt. Alltså, jag trodde aldrig det skulle bli så här bra, men än så länge så ligger vi etta. Det kändes skitbra. Ja, eller hur tycker jag? Du är så duktig. Ja. om ni såg innan så gjorde vi helt fantastiska svängar. Jag har aldrig lyckats få så bra svängar på han. Men nu gjorde vi det. Eller hur tycker jag? Ja. Så vi får bara hålla tummarna så får vi se var jag ligger när alla är klara. Ja. Hejdå så länge. I lugn galopp, Hilda i täten, hög och varm. Smillis.
god slobber fick man, ja, god slobber. Nom. Oj, vad skit du blir. Jag tror att vi får torka dig om nosen nu. Ja, maten. Nu sitter vi och fikar. Och checkar i transporten och vilar lite. Får lite hö. Dock har han svårt att få ut hö på nätet. Så ja, vi väntar tills nästa klass. Så... Får vi se hur det går. Jag hamnar ju trea på denna, så... Vem vet? Är hon skadad? Nej, titta bara för att hon har rivit av henne. Nana pes, nana sådär. Vad är det? Ät upp dig. Inpackad och ska få resten av höet på vägen hem. Det har gått jättebra idag. Han har varit så duktig. Har han. Johannes och Thea är iväg och fixar lite. Någon dricker lite så. I kafeterian innan vi kör. Ja. Bisen. Har du varit snäll idag? Oho! Kolla! Mina små pokaler. Ja, det gick bättre än förväntat. Hur tänker du? Jag kan inte svara lite mer. Ja, jag är riktigt nöjd. Första tävlingen på länge. Inte dåligt. Kändes riktigt bra. Ja, faktiskt. Men ja, nu är vi på väg hem. Handla bak för lite hö och äta lite gott. Ja. Så ja, då var det allt för idag, eller? Ja. Så fick ni hänga med och på en liten tävling. Se om det var intressant. Men vi ses där hemma, eller? Ja. Ja, det kan vi göra. Så nu check mig till hemma igen och vi har puttat av han och han har fått back on track på sina ben och nu ska han få gå in och äta lite till. Så vet ni vad, nu tänkte vi faktiskt avsluta den här tävlingsloggen här. Hoppas ni tyckte det var jätteroligt att följa med på en tävlingsdag.
Och det var extra roligt att det gick bra idag. Och tycker ni det var en bra video så tumma gärna upp klippet, kommentera och prenumerera. Ha det bästa allihopa! Hej då!